Ja, kära vänner. Det värmer på. Det är varmare på en del positioner än vad det är på andra. Det är speciellt. De som har det varmast. Det är de som kommer hamna längst söderut. Där det doftar och fullkomligt stinker. Vitriol. Människan har sina val. Det har alla. Det har även de haft. Och man kan väl säga att Stockholmsbyråkratin, den är på väg dit den hör hemma. Tro ingenting annat. Vi skriver den 14/7/2021. Och då, kära ni, då är det dags för ett onsdagsmys. Ja, vad kan möjligen gå fel nu? Kan man fråga sig. Man kan säga att när det gäller Teslas senaste självkörande uppdatering, så kommer det ju en liten varning, kan man säga. Det verkar inte så lovande det här. Analogin till det här är häpnadsväckande nog självkörande fordon. Finns det något speciellt? Eller något speciellt företagsintresse som håller på med självkörande fordon i något sammanhang? Kanske Tesla har någon form av varumärkeskoppling till just sådana bolag. Fanns det inte ett Ericsson Tesla som vi nämnde nu senast? Börjar inte komma upp sådana diskussioner kring Tesla om ägandeförhållanden och sånt? Det här med att vara miljardär på Nasdaq, det verkar ju vara lite eljest mellan varven, skulle man väl kanske kunna säga. Och vem vet, det kanske sitter ihop. Det kanske finns en anledning till att Elon Musk var i Eskilstuna och fick corona. Han tog 4 tester, 2 visade fel och 2 visade någonting annat. Ja, hur var det här egentligen? Sitter det kanske ihop? Ja, vem vet. Det kan ju vara så, faktiskt. Som svensk så kommer framtiden att te sig lite annorlunda. Det kan vi vara fullt övertygade om, faktiskt. Och som vanligt ska vi efter det då inleda med att tacka för det ni gör. Ni märker ju att det går ihop sig, till och med sådana frågor som Arnes förehavanden om det möjligen har förelegat någon form av institutionaliserad korruption i den här dopingjaktverksamheten. Ja, vi kan väl säga så här, det fanns nog en anledning till att Huddinge laboratoriet blev avstängda trots allt. Alltså det måste. Och för oss som har haft lite mera kontakt med de här instanserna och försökt så att säga bringa klarhet i vad fan de egentligen håller på med. Och sett till den historiska gärning som många av de här inblandade har haft, så ja. Det är som sagt, nej, det kommer. Men det kommer vi tillbaka till under det här klippet. Men som sagt, tack för att ni följer kanalen. Tack för att ni skänker gåvor och på Swish och Patreon. Tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Och tack för att ni följer Telegramtjänsten, den här spiontjänsten då. Men det är som det är, upplysning är upplysning. Och ja, vad ska jag säga? Det kommer att bli som det ska. Det är bara frågan om vägen dit. Men just nu ser det väl närmast ut som det kommer ta rätt dramatiska former för svenskt vidkommande. Vad vi har postulerat kommer att bli som vi har sagt. Men det verkar även kunna bli en del till faktiskt. Det kunde man kanske inte tänka sig att OS i Tokyo inför lyckta dörrar. Vem vet vilka begivenheter som kan förete sig där i så fall. Det skulle ju kunna vara både det ena och det andra. Och med anledning av att man faktiskt flaggar i medierna för de storartade insatser som svenska idrottsdelegater har bedrivit under gångna tider, så
Ja, det får vi se vad det för med sig helt enkelt. Men spännande är det ju hur som helst. Och allting kommer bli till det bättre. Det som har varit har ju möjligtvis uppfattats som bra av några. Men vi kan i alla fall kallt konstatera att det kunde ha varit så mycket bättre. Det är då helt jävla säkert. Idag har jag ingen tröja att vifta med. Jag satte på mig lite lyxlätt idag, va? Så jag skulle se lite sval ut. Det kommer gå så där med tiden, kan jag upplysa om. Men det må ju vara som det är med den saken. Det går inte att ha en fläkt i närheten av de här jävla mickarna helt enkelt. Det är omöjligt. Och inte fötterna på isbitar heller, tror jag är någon bra grej. Jag har inte provat än i för sig. Jaha. Och vad ska vi säga? Är EU splittrat eller inte splittrat? Det blir allt mer splittrat, så är det naturligtvis. Det är dags för länderna att se om sina egna hus och sina egna intressen och därmed sina egna medborgares intressen. Och det är någonting som man inte kommer undan längre, och det är någonting som man har varit tvungna att trycka fram i det här för att människor ska förstå optiken eller se optiken. Det går alltså inte att ledare här intellektuellt i någon ordning så att folk förstår. Det är för svårt för människor i till stora delar. Språkvården har satt så stora spår i människors sätt att tänka, och ord styr eller påverkar tankar, och då blir det till att visa bilder istället helt enkelt. Och det här med att vara intellektuell, det är ju någonstans att kunna formalisera det här, bringa ordning i oordningen så att säga, att kunna betrakta saker och ting ur ett mer rationellt perspektiv. Det är väl inte bara bilder och känslor då så att säga. Och det här är ju det stora steg som människan måste ta, som vi har påpekat då under ja, rätt många föreläsningar under rätt lång tid vid det här laget. Och på Facebook-sidor och annat under lång tid, att människan måste nu ta ett steg då från att vara filosofiskt materialistiskt orienterad till att bli intellektuellt känslomässigt orienterad. Och det är inget litet steg, det är ett stort steg. Och det kommer ta tid, man får ta det i delar som vi så vackert brukar säga då. Och då måste man ta hjälp av den här optiken. Det duger inte att som undertecknad gjorde då en gång i tiden i alla fall, tro att det räcker med att förklara med Ivar Kryger, vilket lustigt nog kan sägas vara fallet idag i en eller annan omfattning. Hur som helst, Kremlin tycker att ja, det är sådär med de här sanktionerna helt enkelt, och ja, man kommer att hugga emot, och det kommer naturligtvis svida duktiga tag hos EU-medlemmarna. Ryssland ligger där det ligger, USA ligger där det ligger. Planläggningen för att motverka den djupa staten är koordinerad från Kreml, den är koordinerad från Washington och den är koordinerad från Peking. Precis som vi har sagt i det här. Och det tar sig allt mer uppenbara uttryck. Och vad ska vi säga mer om EU egentligen? Mer än att det är det projekt det är, och det kommer ja, inte att bli på något annat sätt. USA och sin sida då, de inför sanktioner på mer än 10 kinesiska företag. Vilka företag det är som kommer att drabbas i det här sammanhanget, det kommer nästan alla att tänka på en gång nu. Det är liksom inte mer komplicerat än så. Det är den djupa statens företag, de företag som förmår verka över gränserna, de företag som tillhör de globalistintressen som trycker på den djupa statens agerande hela tiden på omvärlden. Och det blir som det blir. Helt enkelt. Och Investor saknar inte del i det här på något sätt. Den djupa staten finns i Sverige, för de som inte tror på det fortfarande. En del gör ju inte det och säger att det här finns inte alls. Och då kan ju vän av ordning undra, hur kommer det sig att man, trots att försvarsministern sitter i tv och säger att det här handlar om hur den djupa staten ska fungera. Och att resten av världen har en djup stat. Och ja, varför det finns fortfarande då apologeter, speciellt i alternativmedia, som sitter och säger att det inte existerar. Det är ju förmodligen beroende på vad det beror på.
Möjligt kan det bero på olika saker, men det börjar bli allt mer svårt att se det på det sättet. Inte minst i ljuset av utvecklingen med Estonia, som alltså inte drivs inifrån Sverige och Estland. Det får man inte tro. Det får man inte tro alltså. Så är det inte. Det här går ut på att väcka befolkningen. Det här går ut på folkbildning. Det här går ut på att skapa en optik som gör att folk själva börjar ställa frågorna som de vill ha svar på. Att de ser den bristande logiken i de resonemang som myndigheterna för i de här sammanhangen. Det är alltså inga, ja, vad ska vi säga, valda politiker som säger till de här globalistintressena hur saker och ting ska gå till. Det finns inga tjänstemän på några nivåer som gör någonting åt det här i någon riktning annan än den som de här globalistintressena önskar. Det tyder bara på att man är oerhört dåligt påläst, och det här är ju inga nyheter naturligtvis. Det här har ju pågått sedan 30-talet. Man vet ju att censuren och statens informationsstyrelse, de gröna och grå lapparna och så vidare, det fanns ju på 30-talet. Det är väl inte så konstigt. Det är liksom ingen nyuppfunnet det här. Så de här lite, inte ens halvklena försöken, utan då liksom, ja, eller vad man nu ska kalla det för, det är ju bara kosmetika egentligen. Man är mycket väl medveten om vad det är som sker, och man är tvungen att spela med i det här och ingenting annat. Och jag tycker det är fantastiskt att se alla ni som faktiskt greppar det här och förstår liksom att det är ju oerhört märkligt, de här rösterna som hörs emot det som egentligen är uppenbart, det som är obestridligt, det som är faktiska omständigheter i sak och så vidare. Att det ändå fortgår, det är lite, ja, det är anmärkningsvärt helt enkelt. Vi kan konstatera att det här med damsprinten har alltid varit en speciell grej när det gäller friidrotten, och det kan man väl säga att med Florence Griffith Joyner så blev det, ja, vad ska jag säga, det varit en spelväxling med henne, och sen gick det som det gick. Det är ju egentligen ingen skillnad, bara det har maskerats på ett annat sätt helt enkelt, och jag är inte så säker på att det är så mycket bättre det sättet. Det är snarare värre, eftersom det har, så att säga, fått effekten att det har gått en annan typ av storpolitik i det här. Och den här storpolitiken har hela tiden syftat till att gynna den djupa staten. Man kan alltså inte ha sådana här arrangemang och så vidare med då, så att säga, en underliggande politisk agenda. Och sen må det ju vara så att de här idrottsmännen eller kvinnorna är medvetna om det här eller inte. Det kan vi ju kanske lämna därhän, för det spelar ju egentligen ingen roll om de är belästa busar eller nyttiga idioter. Ja, de har inte bilden helt enkelt, den större bilden klart för sig. Och när då den här Sandra Cortés då börjar stödja, ja, vad ska vi säga, om det här med hon Carrie Richardson där, så ja, det är väl Sandra Cortés som säger naturligtvis att det är rasism och så vidare, och plockar upp det här så mycket det bara går, och det finns föga anledning att tro att Sandra Cortés inte fattar vad hon gör. Så är det också. Man får tänka på den här planeringshorisonten, alltså sekventiellt, och tänka på hur länge sedan börjar de planera det här egentligen, och vad är tanken bakom vad i det här, vilka opinionsbildningsmässiga effekter följer på en information som den här, och när den förmedlas på det här viset. Vad är tanken egentligen? Vad ska det gynna? Vad ska bli effekten? Vem kommer att vinna vilken nytta på det här? Och jag tror att det här börjar ni ju kunna läsa mycket, mycket bra, och flera av er gör, så att säga, rätt klara analyser direkt på bara ett par textrader och konstaterar att så där korkade kan de nog inte vara. Det verkar svårt att tro helt enkelt. Jaha, och
vi konstaterar att det här i omvärlden då så är det ju, det är lite rörigt här och var skulle man kunna säga. Och ja, amerikanska myndigheter vägrar då att sända militär hjälp till Haiti även fast man har fått en förfrågan från interimsregeringen då, och det kan man ju undra hur det kommer sig. Men egentligen så behöver man inte undra. Man vet, vi vet redan att den djupa staten finns etablerad på Haiti. Det är inte alltid så lätt att, så att säga, ha koll på vilka som ingår i den djupa staten i respektive land. Vem som har gjort vad, det behöver inte vara säkerställt. Och precis som då Donald Trump sa att det blir, ja, i de här omskrivningarna och han ger att det, de här förräderierna är ju svårast så att säga, den infiltration som den djupa staten har gällande då de som bekämpar den djupa staten. Det är ju det som skapar mest effekter naturligtvis. Och det har man naturligtvis inte full koll på. Det är omöjligt. De här cellerna är ju inte kommunicerande på det sättet. Så man har ju det som en säkerhetsdel i det här såklart. Och ja, men det här med syndafloden, det kan man väl läsna, ja, ta lite lugnt på. Hur som helst, den här Venezuela, de här säkerhetstjänsterna där har då gjort en liten räd mot Guaidos lägenhet då. Och det här lägenhetskomplexet och tala om för honom att ja, antingen håller du på mattan nu, va? Eller också är det frihetsberövande. Och det kan man säga också sådär, att skylta med det på det sättet säger ju så att säga, vi har kontroll i Venezuela. Så enkelt är det bara. Det finns kontroll där så det räcker och blir över alltså. Annars gör man ju inte så mycket väsen av sådana här saker. Det här är ju någonting som man har för opinionsbildningens skull. Såklart, säkerhetstjänster har en ganska så utpräglad förkärlek till att göra saker i det tysta och inte skylta med det då. Och ja, och gör de det så finns det ett opinionsbildningssyfte, och det här är uppenbart att det finns ett opinionsbildningssyfte bakom det här. Då, vi kan säga att Ryssland varnar för extern påverkan efter protesterna på Kuba då, och det är väl inte heller helt oväntat. Vi vet att Kuba är alltså en transitstation då för narkotika in i USA, precis som Haiti är. Och ja, det är väl, och vilka är det som ligger bakom telekominfrastrukturen som gör den här typen av hantering möjlig överhuvudtaget? Ja, det är samma vanliga naturligtvis, men det finns som sagt ingen sån här verksamhet i Sverige. Det är inte heller så att USA vill ha en massa kubaner av samma anledning som Ylva Johansson inte vill ha en massa invandrare från olika länder in i Sverige nu, eftersom man inte kan vara så där väldigt säker på att de här inte har en instruktionshandbok med sig helt enkelt. Och vad som står i den boken, det kan man ju absolut inte veta. Och det kan ju rent av så vara så att de här nyankomna då har en viss agenda om att, ja, inte vet jag, ställa till förtret kanske för den gällande ordningen. Och man skulle väl nästan kunna säga så här att när det gäller då den här delen, så är det här någonting som, det här är ju själva optiken. Alltså när Ylva Johansson säger nej till Lukashenkos invandrare, att det ska inte komma en massa lirare där med, ja, så att säga, små käcka idéer om vad de ska göra i det här landet och inte göra i det här landet. Vem vet, kanske börja protestera mot bensinpriserna och att kontanterna försvinner och allt sånt där. Nej, skämt åsido. Men i alla fall så, det är ju samma sak då. Det är ju klart att de kubaner som kommer till USA utgör en klar riskgrupp för att underminera det amerikanska systemet och konstitutionen. Det är självklart så. Och dumma vore ju underrättelsetjänsterna annars. Och om det är någonting hittills som har beskrivit den här situationen tydligt, alltså gjort optiken klar, alltså hur det här ser ut egentligen här, ja, då är det ju just det här. Det är ju klart man använder de här migrationsrörelserna på så många olika sätt som man bara kan. Självklart. Det ligger liksom i sakens egen natur. Det är ju surt att komma på liksom att man använder det till en grej. Kommer man ha haft till 81 grejer.
Hells Angels alltså. Ja, nej men sådär, och det måste man faktiskt komma ihåg nu här. Alltså de som håller på med det, de är inte fullt så banala i tanken som många som ger sig på att försöka förstå det här. Och det är inte, de har tränat lite längre och därför sitter de där de sitter. Och de som sitter där på utsidan så att säga och glor på det här, de sitter där de sitter. Därför de inte haft så mycket insikt i den här typen av verksamhet tidigare. Och det kan man väl säga så här, en bra fördel eller som man säger, nästan en förutsättning för att hänga med i det här på det sättet tidigt, det är ju att man har så att säga haft någon kontakt med det här, där man kan så att säga göra en identifikation, en referens till vad egentligen pysslar de här med, vad kan det möjligtvis röra sig om för syften bakom det här och så vidare. Men det här tror jag vi har klarat ut sedan tidigare också. Och annars på Kuba kan man ju tänka sig då när de här rörigheterna, vi har ju en massa hotellägare här i landet och så vidare, och ja, i barnhems sammanhangs hotellägare skulle man kunna väl säga, va? Och fan vet om inte det fanns någon annan inblandad i den där svängen också, var Per Nuder, och han hängde ihop med Göran Persson, så det är en liten familj där. Så kanske. Ja, det är väl byggstopp och varsel som hotar när cementfabrikens produktion stoppas på Gotland. Och det där är ju intressant såklart alltså. Det är ju naturligtvis någonting med det här som inte har att göra med vad som står uttryckt i DI-saken. Det finns någonting ytterligare med i det här. Vi vet ju till exempel att det finns ju en del, ja, vad vi kallar det för, kolväteledningar i närområdet till exempel. Det kan vara så att man behöver betongen kanske till någonting. Det kan vara så att tillgången på så att säga betong på Gotland, att köra betong hit och dit skulle ju göra massa utrymme för att kanske ja, påverka betongkvaliteten eller you name it alltså. Utan här gäller det så att säga att hålla det inom familjen, skulle man nog kunna tänka sig om man tar det perspektivet ur beaktande då. Det kan man väl tänka sig sådär. Och som sagt, det kommer ju lite mer i den delen, men det ser nog mest ut som att Sverige och den djupa staten, den svenska djupa staten, Investor och så vidare, har tagit ner flaggan rätt ordentligt. Och att det numera mest handlar om den här typen av små flammor som nästan lite oberoende flammar upp då. Och där man då från den operatörens sida hoppas på att det här ska skapa handlingsfrihet för dem ovanför, och man kanske inte riktigt förstått hur pass hårt stacklet sitter fästat och är draget i det här. Men som vi har sagt rätt många gånger nu tror jag, att det här handlar ju någonstans om, när man börjar med ett sånt där projekt att man ska välta en struktur eller en ordning som har förvarit och verkat under ett x antal hundra år, då får man fan med sig till att ha planerat lite alltså. Det är bara så, och det har man gjort i det här fallet. Man har gjort det i jättemånga delar, och man speciellt då kan man säga, för det är väl värt att nämna nu, det är ju det här med ja, den här pandemin då, eller vad vi ska nu kalla den för då. Skamdemi kanske, eller covid-19 eller vad vi nu väljer att benämna det som. Det är naturligtvis att det är ju också till fullo planerat i det här. Man kan inte räkna bort sig på sånt på det viset. Det är liksom, det är ju naivt. Om man har räknat så långt bak som man är bak till 9/11 och såna här grejer. Och över 2005 där med det här monumentet Putin och vad heter det, Donald Trumps så att säga rätt upprörda uttalanden om hur det här måste egentligen ha gått till och så vidare och så vidare. Det är oerhört svårt att inte se att man har omfattningen klar för sig. Och att man måste ha underrättelsetjänsterna med sig i en tillräcklig omfattning. Det är liksom ja, big issue. Och att man har klart för sig att underrättelsetjänsterna är faktiskt den del som har försatt världen i det här tillståndet. Det är liksom rätt så bra att tänka på i det här läget. Ja,
det är alltså inte så där att det är jätteoväntat att det är byggstopp på cementfabriken och produktionen stoppas. Det sker alltså inte utan ett bakomliggande syfte. Det är fullt klart, helt säkert. Till och med jävla säkert. Jaha, och den här Estonia-filmen då som var för skademinimering som vi publicerade för ett tag sedan eller några år sedan. Den var ju vad den var såklart och vi drog ju ett slag för att man skulle minnas sakerna kring det där och vem som hade gjort vad och varför. Och där kanske vi ska dra en lans för Hisham Ben Hamou då. Och det här har att göra med att det fanns då en liten härva i rättssystemet skulle man kunna säga. Anledningen till att man flyttade då, inte den officiella anledningen, men anledningen till att man flyttade på Södertörn, det som var Handels tingsrätt en gång i tiden och då vad som var Handels polisstation då egentligen, det var ju det att man hade tappat bort lite då polisanmälningar och polisen var lite självgående, lite väl självgående skulle man väl kunna säga kanske till och med. Och det var väl inte sådär jättelyckat och när åklagarmyndigheten upptäckte det så tog de ju tag i det här naturligtvis. Och ja, kammaråklagaren i fråga, han kom till det sura slutsatsen att satan också, det inkluderar åklagarkammaren här va. Och det inkluderar stora delar av tingsrätten också. Det blev lite sådär helt enkelt och man kan säga att en rätt central figur i just den upptäckten av det här, det var just den här Hisham Ben Hamou. Och det var väl ett litet lustigt stycke helt enkelt. Och ja, jag vet inte. Det lär komma mer i den vägen. Och som sagt, det handlar inte om huruvida 9/11-sprängningarna, att den här sprängdes eller sköts med rymdlaser eller whatever alltså. Det är inte det, utan det är... Det är sånt som planteras från andra sidan, alltså 32 000 olika idéer om hur det här kan ha gått till rent operativt. Det är det, som sagt inte kärnfrågan i den delen. Det får man väl möjligtvis då ja, börja reda i eller reda i när man är på det klara med att det faktiskt ja, det har skett av en anledning och med ett syfte. Så kan vi säga. Det dummare är de inte alltså. Som sagt, det är bra mycket pizzagater som gör att man springer längs fel vägar vad det lider, helt enkelt. Och det är ju viktigt att tänka på då. Och ja, det är väl inte så roligt i USA kanske. En senator från Connecticut, han tycker väl att, ja, eller vederbörande tycker att det är lika bra att ges alltså. Det är valfuskt. Och det kommer ju tillbaka till igen. Det är ett antal delstater nu som det är, ja. Det är de hårda vantarna nu helt enkelt. Nu är det bistert. Det är riktigt bistert. Är det ju. Och några ger upp helt enkelt och ger sig och erkänner att nej, vi har fuskat. Sådär. Och då kan man väl säga så här att då... Är det väl så att den moraliska eller så att säga stridsviljan hos andra kan ju både gå åt det ena eller andra hållet och det beror ju lite på hur illa man sitter till, men man kan samtidigt säga så här att den möjliga handlingsfriheten blir lite mer inskränkt när folk börjar erkänna en konspiration som måste vara mycket större än den delen de själva är inblandade i. Då kan man säga så här, då kommer stridsviljan gå ner rätt påtagligt hos det här gänget och det är nu alltså. De här dagarna, nu, igår och idag och imorgon och så vidare. Det blir en fantastisk vecka, helt enkelt. Och jaha, man, från fransk sida är det så många som tänker då på att, eller inte så många som tänker på, skulle jag säga, det här med tidsaxlarna och vad som händer då. Och då står alla och skriker då för att Frankrike ska ju då införa tvångsvaccinering. Och det är ju... fruktansvärt hit och dit och andra sidan tänker de inte kanske på att så fort det blir det minsta motgång för befolkningen i Sverige och särskilt för bönderna i Sverige eller i Frankrike, vad händer då liksom? Jo, då ligger skitlassen där på trappan till kommunhusen och regeringsbyggnaderna, då kommer traktorerna med hästbajset och hela programmet i vanlig ordning, gör det jämnt, har alltid gjort. Och de har ju en idé om att de är oerhört sådär stridbara och att de verkligen kan säga ifrån. Och det kan man ju säga, det må ju vara så att den här revolutionen
varit kapad rätt ordentligt då 1789. Men man kan samtidigt säga, och samtidigt har man implementerat i befolkningen att de verkligen har möjlighet att påverka. Sen kan man säga att den franska konstitutionen är väl den konstitutionen i alla fall som jag känner till. Eller, nu borde jag ändras lite grann, men jag läste om sånt på 80-talet då på universitetet, så kan man säga. Så det var ju den franska konstitutionen och presidentmakten var ju oerhört mäktig då. Sen i och för sig då är det som i alla länder att de här franska befolkningen kanske inte har läst in sig just så mycket på den delen. Och ja, men de är i alla fall benägna att protestera, så man kan säga så här att med en tillräcklig optik så kommer den franska befolkningen att reagera, och man kunde väl säga att de här gula västarna må ju bort det ena eller andra och naturligtvis infiltrerat i någon en eller annan omfattning, men det är i alla fall så att de är ett tecken på att det är ganska lätt att etablera den typen av rörelser och svängningar i det franska samhället. Och det kan man väl tänka på då när franska antitrustlagstiftare då fäller Google då med 500 miljoner euro, alltså 5 miljarder spänn eller sådär. Och sen blir det ett antal spänn per dag som de inte pröjsar. Och det kan man ju tycka är en rätt så tilltagen summa. Men man ska ha klart för det, och det handlar ju liksom att ja, det gasar med ena och bromsar med andra då, som gäller för att få det, så att säga, utvecklingstillstånd på opinionsbildningsklimatet som är önskvärt. Och det måste i sin tur sammanfalla då med omvärldsutvecklingen i det här. Och det gäller alltså att väva ihop det här så det passar. Och sen har vi då till exempel OS i Tokyo. Det finns ju ingenting som skulle vara mer deprimerande för den svenska befolkningen än att konstatera att idrottsvärlden hade haft institutionaliserad korruption under väldigt långt, till exempel riggade fotbollsmatcher, till exempel riggad vadslagning gällande fotbollsmatcher. Det kanske slagits vad de andra idrotter också, vem vet. Och det kanske är rent av så att det har varit massa mutor inblandat när olika idrottsevenemang har tilldelats hit eller dit och så vidare. Det skulle ju kunna vara så att man har varit så jävla fräcka som man på senare år till exempel då, när man har fördelat olika fotbollsevenemang och så vidare, faktiskt har gjort så här med flit för att kunna belägga förekomsten av den typen av verksamhet. Det ska inte uteslutas i det här läget. Man är uppenbarligen beredd att göra någonting rätt ordentligt för att komma till rätta med den här situationen som vi nu befinner oss i. Och den i sin tur beror ju på det här med skuldmätaren och så vidare. Men jag tänkte, möjligtvis kan vi undvika att prata om det idag överhuvudtaget. Det blir så löjligt ens, för det, ja. Och ingen annan pratar om, kanske någon börjar prata om det, vi slutar då möjligtvis. Ja, och Ukraina går igen som en gammal gengångare, och Victoria Nuland, hon tycker att det här är katastrof i Vitryssland med Viktor Lukashenko. Och det kan man väl tänka sig, som den gamla diktatorn han är. Och han har ju fått hjälp av telekombolaget för det, har till och med Amnesty International tvingats erkänna när man har valfuskat och såna här grejer. Men det har man glömt bort från svensk sida, att Ericsson har varit inblandade i de här typen, den här typen av hanteringar. Och nu handlar det om Ukraina, och där är det stökigt värre naturligtvis. Det är inte så många ställen egentligen nu som det inte är stökigt på. Men det är som sagt den centrala styrningen i den djupa staten får anses vara rätt så kraftigt beskuren. Det är, man har inte samma, så att säga, tryck längre helt enkelt, och man har inte samma implementeringsmöjligheter. Det är vad man har beskurit den på då. Och det är naturligtvis har varit givet att vad det är som man skulle göra. Och ja, vad ska vi säga? Man uttryckte oro för utvecklingen i Ukrainas granne i norr. En nation vill inte att Nuland ska vara orolig, än mindre allvarligt bekymrad över sina inre angelägenheter med tanke på hennes politiska historiska resultat. Och ja, jag vet inte vad vi ska säga. Hon är gift med Robert Kagan då. Och han sitter på Brookings. En annan flitig figurant i Brookings-sammanhang är naturligtvis Carl Bildt. Carl Bildt blev hedersambassadör för ekonomi och demokratiutveckling i Ukraina tillsammans med Jan Eliasson. Och vår fine Swedbank-ordförande Göran Persson då, naturligtvis. Det här går ju igen hela tiden, det är samma lilla gäng. Och det är inget annat. Och som sagt, det är
svårt att förstå varför man från vissa alternativmediala håll hävdar att det finns ingen djupstat här. Det är visserligen samma gubbar. Det är samma bolagsintressen. De har varit politiker och så vidare. De har jobbat som lobbyister. Men det finns ingen djupstat. När försvarsministern sitter och pratar om det här handlar om hur den djupa staten ska fungera. Ja, nej, men man får ta det för vad det är helt enkelt. Vi ska inte heller utesluta att det kan vara en personlig tragedi bakom den typen av beteende. Det ska inte utesluta, det kan mycket väl vara på det viset. Så, och då ska man väl inte peta i det så mycket kanske det. Det får vara en upptäcka helt enkelt. Och i USA kom en intressant grej. Igår president Trump, ja, han delar ut ett brev, eller visar ett brev från en åklagare då, en riksåklagare som hävdar att justitieministern då, William Barr, han sa till honom att inte utreda det här med valfusket. Och där kan man väl säga så här, där ska man inte springa på bollen så snabbt, tror vi i alla fall då. För att det är så här också, att William Barr var stabschef hos George Bush under 9/11. Och det innebär med en viss följdriktig automatik att han måste veta en jävla massa saker om och kring det här. Faktiskt. Det är helt osannolikt nu här att han inte vet det mesta om Bandar bin Sultans förehavanden och prins Najaf och det här gänget från Saudi. Det kan man bara glömma. Så. Det vet han. Det finns massor med saker som den här människan vet om. Det är helt omöjligt att inte underrättelsetjänsterna vet att han vet. Det är helt omöjligt i det här. Så vad som är vad i det här, med vilket syfte, det måste man se ur längre tidsaxlar. Faktiskt. Och om nu Durhambåten fortfarande är på seglats, inte bara i kölvattnet av den här Ever Given, ja, då är det väl kanske så att man har, så att säga, planerat sekvenserna på ett sätt för att det här ska spela ut sig precis i den tid det ska spela ut sig. Så. Och det där ska man nog vara försiktig med, för William Barr sitter garanterat på massa information som skulle innebära en jävulsk massa problem för den djupa staten. Helt säkert så. Och det är inte så att man från Donald Trumps sida missade den detaljen vid den rekryteringen. Det är helt uteslutet. Och att William Barr skulle kunna hålla på som han gjorde, med mindre än att han visste om vad Trump-administrationen egentligen höll på med. Men det finns ju inte på en karta. Naturligtvis. Han måste ju i så fall ha upptäckt då vad som skedde bakom kulisserna vid den här utredningen mot Ericsson. Alltså det måste ju han ha upptäckt. Det kan han ju inte ha missat. Det var ju hans justitiedepartement som sedermera tog över det här. Var inte det lite speciellt ändå i så fall? Han kanske inte tyckte att telekominfrastrukturkontrollen var så viktig. Så kanske det inte var trots allt. Men allt är inte vad det ser ut att vara. I Sundsvall eller i Norrland, Indien där, då kan vi konstatera att där är det nästan aldrig som det ser ut att vara nu heller. Men vi noterar att Indien är i fokus i alla fall, och Region Västernorrland har under de senaste åren präglats av täta chefsbyten i toppen
På relativt kort tid har det blivit byten på nästan samtliga av de högsta chefspositionerna. Kan det vara en slump? Eller kan det ha att göra med det här att 350 år i Norrland har vi vit Indien och att korruptionen sitter i byggstommen på byggnaderna? Så kan det vara det? Eller inte? Kan det möjligtvis ens, kan det ens vara något annat? Då är det inte. Och sen får vi se vad det här mynnar ut i. Men planlagt är det alldeles säkert. Alldeles helt jävla säkert. Dessutom allt det här har varit i säck innan det kom i påse. Det behöver man inte oroa sig för. Samtidigt som man nu måste växla ut det här på en bredare front. Det måste man också göra. Man kan inte ha samma typ av korruptionsbenägenhet i olika led i samhällsstrukturerna. Det kommer inte fungera. Det leder bara tillbaka till där vi nu är. Och det vill man undvika till varje pris, helt enkelt. Jaha, vi kan ju konstatera att när det gäller det här lilla evenemanget i Tahiti så är det ju då naturligtvis narkotika i en del. Vi har tagit upp det här många gånger och vi har tagit upp det här med DEA då. De här människorna som åkte fast där de skrek att de tillhörde DEA, och DEA är en produkt av Nixon-administrationen och som skulle då bekämpa och se till att inte de här olika myndigheterna som var satta att kontrollera narkotikahandeln och se till att bekämpa den. Och det var ju naturligtvis tvärtom direkt då. Men för att de här inte skulle springa på varandras tår då, alltså var man tvungen att ha en koordinationsmyndighet, och där dök den här DEA-konstruktionen upp då. Och som sagt, det var ju så att det var Kissinger som talade om hur det här gick till för Nixon då, för han hade ingen koll helt enkelt. Han hamnade lite tokigt till där. Men han kanske, eller rättare sagt, han var helt säkert bättre än vad han har beskrivits som genom historien, även om man för den saken skulle inte behöver ha varit så superbra då då. Det är väl ganska klart. Och ja, det är, man kan väl säga så här att det här har ju hållit på ett tag, och vi tittar på den här föreläsningen som var då innan den, ja, den inte största men den tredje största då är det. Och där går vi igenom det här om hur man har gjort då i Chile och i Argentina och de här grejerna. Och det är rätt så viktigt med de här narkotikakorridorerna, hur hanteringen är upplagd och så vidare och så vidare. Vilka droggubbar som har varit var under vilka tillfällen och hur det är. Ja, vi går igenom det ganska noga där. Så det, men ja, vi behöver inte sitta och ta det igen då. Men jag tog upp lite gamla artiklar i den saken så här. Bara för den sakens skull. Helt enkelt. Och ja, Riksbanken oroar sig av nya virusvarianter. Nu är det den immunologiska aspekten på det här, kan man ju annars tänka sig, inte är den som så att säga Riksbanken ska anföra främst i de här sammanhangen. Nu är ju de sannolikt mer ekonomiskt bildade då, om man nu ska se det så. Men jag vet inte om det ska se som bildning något av det efter det här kanske. Men ja, det är väl tråkig historia och ja, jag vet inte. Det blir ju liksom, inflationen har lyft. Säkert. Det var igår. Nej, det har slutat lyfta nu. Ja, som det kan bli, som det kan bli. Och så är vi tillbaka på sportspåret, som tydligen kommer att bli någonting som kommer upp. Det flaggas upp överallt, till och med på SVT. Löparstjärnan David Nilsson tränar med syrgas trots SOKs förbud. Man börjar mjuka upp för någon form av förändring i opinionen i det här. Och det kan man väl tänka sig, om det skulle visa sig att det har varit statligt understödd korruption, det vill säga att man har från staters sida hållit på med gensaxar och annat under rätt lång tid. Ja, då är det ju så. Då kan man säga så här att den svenska befolkningens lust att titta på sport, ja,
om man ändå vet att de lägger sig och myglar och håller på med resultaten, manipulerar dem och sen dessutom manipulerar de sin egen fysiska prestationsförmåga och så vidare, då är det väl inte så mycket kvar att kolla på. Det är ju som att kolla på Paradise Hotel, vilket i och för sig, eller kanske just därför, är en stor succé i det intellektuella Sverige. Så kan vi väl säga kanske. Det här med omöjligt att spåra bitcoin, det börjar ju bli en komedi det också. Alla kan se att det går lite lättare än vad man kanske har förespeglat omvärlden att lokalisera de här elektroniska plånböckerna och ta dem i beslag. Det är inte fullt så hemligt. Och vad det lider så kommer det också visa sig att det finns faktiskt ingenting med det där som är hemligt. Någonsin ens. Och hur snabb en sån här senaste superdatorn eller kvantumdatorn, ja, det kommer att mycket som förändras i det här helt enkelt. Men Elon Musk har gjort ett litet projekt där och det ska man väl tänka på att han är ju inte till närmelsevis något av det han utger sig för att vara i det här. Och det här senaste projektet är ju lite komiskt på så vis alltså. Hur som helst, brittisk polis har beslagtagit kryptovaluta till ett värde av 180 miljoner då, då. Och ja, vad ska man säga? De kan inte ha hur mycket de vill och ingen kan göra någonting åt det. Hur ska det bevisas och så vidare? Det kommer inte, ja. Redaktioner ska inte ha politiska kontrollanter, SvD Debatt. Det är ju väldigt speciellt och det kopplar ju tillbaka till det här vi sa om, så att säga, det här var ju ordnat redan på 30-talet och det är lite komiskt om man tänker så här att om vi redan hade det då från början, då blir ju det här speciellt det man skriver i. Om man tar ett stycke ur den här artikeln och så låter så här då. Studierna visar att oavsett om det mer totalitära politikerna står till vänster eller höger på den politiska skalan och oavsett religion, är självaste processen mot ett mer odemokratiskt samhälle densamma. Först har man kontroll över medierna eller underminerar dem. Därefter ser man till att bromsa utvecklingen av vetenskaplig forskning. Man finansierar den alltså och riktar den åt det håll man vill ha den istället. Ingen nämnd och ingen glömd. Men i nästa steg skapar man polarisering mellan grupper. Never heard of. Ja, för att därigenom skapa rädsla och ett nytt samtalsklimat. Därefter ger man sig på rättsstaten. Jaså, det var konstigt. Är det det som man har opinionsbildningen till alltså? Mm. Det specifika för vår tid är enligt Staffan Lindberg, måste vara ett geni i den där Lindberg, att den här processen sker gradvis av folkvalda politiker och inte som förr genom till exempel militärkupper. Nu är det inte så att vi tror vi saknar det här precis, och det har aldrig behövts någon jävla militärkupp. Den senaste gången det var någon form av, som möjligtvis skulle kunna mista oss för att vara militärkupp, det var väl då maskeradbalsmordet då på Gustav III, möjligen. I övrigt så, ja, det har inte varit som det var, sen må ju han ha varit som han var, men det där var väl ingen vidare kanske. Man kan väl säga så här, det är väl inte så många som ändå missade det här med statens informationsstyrelse alltså, och vad de ville göra och inte. Så, annars kan man googla censur på bloggen då, karlnorberg.se-bloggen, kan man googla censur där och titta, eller gröna och grå lappar eller något sånt där då. Det finns ju mycket som helst alltså. Så det där är ju, det är klockren beskrivning i och för sig, men det är inte liksom riktigt hela biten. Det saknas lite. Några bärande delar, ungefär som skuldmättande och ackumulerad räntekostnad, de delarna saknas lite grann. Så motsvarande då. Ja, det är klart att det är roligt det där med när ödmjuka krigaren jagar Durham genom det röda kastellet, det röda slottet som vi pratade om häromdagen då. Ute på kastellet där, det var ju lite sådär, ja, Skeppsholmen. Det är ju lite vad det är nu alltså. Det får man ändå säga. Det är vad det är. Helt enkelt. Och ja, det lär ju landa där det landar, om man så säger. Och ingen annanstans. Men som sagt, är man av uppfattningen att det inte ens finns här, då har man antingen lite otur när man tänker, eller rätt dåligt samvete, eller ja, så kan man må lite dåligt helt enkelt. Det kan ju vara det. Och just nu i Marcus Oskarssons värld så utlöser en diktator migrantvåg mot norra Europa. Nödläge utlöst.
Vi har ju sagt på något, ja, vid några tillfällen då att det kan inte bli så jävla mycket dummare. Men så länge Marcus går lös och utgör en fara för sig själv och andra i sina, så att säga, vilseledningsinsatser, så ja, då kan det väl bli hur dumt som helst då kanske. Inte vet jag. Men ja, vad ska vi säga? Han är mycket speciell, den här människan alltså. Eller vad vi ska kalla för figuren. Det får man ändå säga. Charmerande är han inte, precis, nej. Det borde, ja, man kan säga, han är inte så jävla karismatisk. Alltså man ska säga, de flesta människor, och i det här läget ska man väl säga så här också. Det verkar ju otroligt att man väljer att lansera honom i det här sammanhanget. Ja, ni hajar själva. Alltså var det genierna som hamnade på den strategiska opinionsbildningsavdelningen? Ja, men det kanske var det faktiskt att det gjorde det, men ändå blev det så här. Alltså det blev ju lite fel. Nu har det ju gått så långt så de som inte orkar bry sig om annat än katten och ekorren och fåglarna i trädgården och det här vanliga skiten och pratar om något trevligt, liksom bara skriker rakt ut liksom att den där, jävlar i helvete alltså, man kan bli ju ändå var för det där alltså. Det, men det måste de ha räknat ut att det skulle bli så. Jag kan inte komma bara så. Det tror jag inte. Nej. Hur som helst, Dacke Karlsson som är en gammal gotlänning då, den gamla, alltså den första, Oliver Karlsson som arbetsnamnet Tacker hos kommunisterna. Han säger att han kommer i under närmsta dygnet, det vill säga idag då ungefär, ja, avslöja nya, ja, bevis för valbedrägerier i Fulton County, Georgia. Och nu är det ju ett gäng sådana här delstater där man är, så att säga, rätt så hardcore nu på bollen här. Det finns inte mycket kvar att prata om. Och då kunde man ju tycka att Marcus Oskarsson kanske skulle då glida ut lite snyggt då i städaringången eller städaringången och kanske sådär nu. Och nej. Utan då vrölar han på ännu värre, och det kan väl ändå inte vara det bästa för den djupa statens skull och sak. Det kan det väl ändå inte anses vara. Det tror inte jag på. Och ja, ni förstår själva var det lutar åt förhåll, och troligtvis så är det också dit som det rullar när man är en Volvo i det sammanhanget. Länsstyrelsen gör en kovändning, godkänner detaljplanen för Gustav III:s torg i Östersund. Det där är ju lite komiskt alltså. Det är ju lite märkligt. Det är ett signalvärde som heter duga i det. Vi tog ju just upp Gustav III, och vi är väl av den uppfattningen att det må ju vara som det var med hans personlighet. Han var ett barn av sin tid, som många av människorna oftast är. Det är ovanligt med andra, helt enkelt, ovanligare än man tror. Men det där är en poäng, faktiskt. Och om nu ska Sverige ska ha ett centrum någonstans, så bör ju det ligga kanske till och med mitt i Sverige. Och mitt i Sverige ligger definitivt inte geografiskt där många tror att det ligger. Det kan jag säga på en gång. Det ligger på ett helt annat ställe. Ett par kilometer ditåt tror jag det är. Faktiskt. Inte längre. De har för övrigt en väldigt, väldigt fin transformatoranläggning där. Som de just har byggt. Som, ja, för en massa ström och grejer. Kors och tvärs. Och ja, vem vet, den strömmen kanske inte behöver hamna just där den hamnar nu. Den skulle kunna hamna någon annanstans. Inte så långt härifrån heller, till exempel. Någon kan ha tänkt till här. Någon kan ha tänkt till här under lång tid till och med. Och vi kan väl säga, det gick inte så bra som det sades skulle gå med den här serveranläggningen i Ljungemark. Ett av projekten gick kraftigt dåligt, skulle man kunna säga. Det kan finnas en anledning till det också i det här. Ja, i Afrika är det naturligtvis rörigt värre, och det är många människor som lider där, och de får ju bli idrottsstjärnor. De ska ju ha några förebilder att se upp till här i världen. Och friidrott är det en ganska stor grej. Ishockey är mindre stor grej i Afrika, så där till exempel. Men i alla fall, just nu händer något konstigt när det gäller den här idrotten. Och
det är ju bara vi som har tjatat om Arne liksom i 10 år då så där och ja. Och ja. Nu blir det hemma hos reportage om Blidö med ja, Arne Ljungqvist. Det får man fan se som lite speciellt. För man ska säga handen på hjärtat så var ju liksom inte Arne, han var ju ingen så att säga, idrottsman så där på det viset. Han var väl duktig så, men jag menar det var, ja, det var ju liksom ingen internationell legendar om man så säger då. På det viset, alltså långt långt ifrån det. Och ja, det där är ju lite eljest. Det finns andra historier från förr kring det här med till exempel Gunder Hägg och en läkare som heter Lublin. Och de höll ju på ett sätt som i alla fall låg stick i stäv med vad Arne påstår att han har verkat för. Nu är ju inte så att alla är helt omedvetna om att Arne kanske har hållit på lite i vissa idéer om och så att säga, satt vissa regelverk för att så att säga särbehandla så. Genom att använda lagen. Och det är ju såna här dubbelmoralhistorier eller Stockholmsbyråkratiska historier. Man skulle väl kunna säga så här att inkarnationen av den svenska Stockholmsbyråkratin som idrottsprofil betraktat. Där har vi Arne Ljungqvist. Där har vi Arne Ljungqvist. Precis i den follan. Och möjligen så vet man det och att till exempel från rysk sida så är man lite småtrötta på det här med att bli anklagade för att hålla på med det ena och det andra när man å andra sidan kan höra Arne säga öppet att den har oroat sig för det här med gensaxarna och det här i 20 år. Ja. Ja, det är ju speciellt. Och den här killen som nu springer med syrgas och såna här grejer. Ja, det är som det är. Någonting ska hända. Och vad kan det möjligen vara? Att allting återgår till det normala, det gamla, det bra. När vi höll på Tre Kronor som VM 1975 i Wien med Tord Lundström. Att vi återtar det mindset som vi hade då och tror på precis allting. Eller kan det vara något annat som ligger längre fram i utvecklingsriktningen? Skulle det kunna vara så? Jag tror det. Jag misstänker det. Jag utesluter inte det. Men ja, vi får väl se helt enkelt. Vi får väl se vad det blir av det där. När det gäller det här med Britney Spears så är det också en sån här grej som är lite speciell. Alltså på det viset att man kan tänka på Stig Larsson och den här flickan med draktatueringarna och det här övergreppet som samhället begår mot henne i det här då. Och man kan väl säga att Britney Spears verkar ju haft en rätt så att säga trist tillvaro ur en rad olika perspektiv kan man säga. Och ja, man gör naturligtvis en sak av det här nu och det står till och med i Expressen och man, ja, så att säga, redovisar att det har vi ju faktiskt inte alls så där, men nästan i alla fall då. Och redan 1989 försvann möjligheten att omyndigförklara en person i Sverige och de alternativ som finns idag är god man eller förvaltare. I Sverige har vi tack och lov en struktur där förvaltarskap ska användas restriktivt och godmanskap användas i möjligaste mån. Skillnaden mellan att ha god man eller förvaltare är att den som har god man fortfarande har rätt att representera sig själv vid sidan av den gode mannen. Det är en god ordning, vilket fallet med Britney Spears tydligt visar. Men även systemet med gode män har stora brister som måste åtgärdas, vilket i någon mån antyder att det kommer en del mer längs den vägen. Och man kan väl säga att de här, ja, hemmen för ungdomar inte kommer att sakna bäring på den delen. Det är alldeles säkert. Det är helt garanterat faktiskt att det är på det viset. Och man behöver inte ha sett särskilt mycket för att förstå att det här måste komma. Och allt ifrån de här barnhemsbarnen från 50-talet, alltså som
aldrig fick den här ersättningen eller möjligtvis inte heller fick någon ursäkt för det här. Det kommer att tas upp. Alltså den svenska statsförvaltningen och Stockholmsbyråkratin kommer att hamna i ljuset av verkligheten. Var så säkra. Det finns massa människor som inte tänker släppa det där. Det finns ingen anledning att göra det heller. Det kan inte vara byggt på den typen av föresatser. Att det är okej att bete sig på det viset. Utan att det måste tas upp, det måste vädras ut. Det måste saneras i den mån det finns kvar. Så. Ja, som sagt, flickan med draktatueringarna var draktatueringar. Eller draktatueringen kanske det var bara singularis där, va? Det är ju, ja, vad det är, skrivet av en anledning. Det var inte fiktion. Det fanns många barnhem. Det fanns speciella skolor. Riktningar för det här. Inte minst på Gotland. Där var, så att säga, dödligheten bland föreståndare märklig, kan man säga. Utan att överdriva det allra minsta. I andra sammanhang, när det gäller den här typen av att förgripa sig på barn, så kan man väl säga att den här fina journalisten Chris Cuomo, och han är då brorsa med den här guvernören Andrew Cuomo i New York, så har han lite oflyt där. Chris, för hans fru har återfunnits i Jeffrey Epsteins lilla svarta bok, och det var ju kanske inget sånt där smicker som man ska lägga med i CV ändå, kan man kanske tänka sig. Så trist historia helt enkelt på hela taget. Det där var lite tokigt. Och eftersom man bollar upp det här, så kan vi väl anta att det inte är det sista vi hör i den delen heller. Opinionsbildningen i det här är naturligtvis någonting som är genomtänkt. Vilken uppgift ska komma i vilket skede under inflytande av vilka parallella uppgifter? Alltså vilken parallell information finns i det totala medielandskapet, och vilka effekter skapar den? Dränker de här uppgifterna den här uppgiften? Kraften i det här, hur mycket insatser ska man lägga? Och då måste jag säga, de förmedlande språkrören, eller vad man ska kalla det, som kanaliserar det här, de måste ju hela tiden koordineras. Så att inte något jätteviktigt här, en viktig grej, blir liksom drunknar i bruset från skit från annat håll. Å andra sidan då kommer ju då den djupa staten och sin sida trumma upp för att dränka. Och så går liksom spelet till. I sak är det inte så mycket att göra, utan nu handlar det så att säga om att få fram optiken för den verklighet som har förevarit. Så, jaha. Iran, de säger då att det är dags att skicka ut en app då, och lansera en app som uppmuntrar till äktenskap, och vad ska vi säga, den syftar till att skapa varaktigt och informerat äktenskap för nationens ungdom i mer religiösa förtecken. Och man kan väl säga att det där var väl kanske sådär. Det är ju inte nödvändigtvis så att alla iranska ungdomar då i giftasvuxen ålder då, eller ålder för giftermål då i alla fall. Eller andra är också i ålder för giftermål, för all del. Att de inte, har de en app, så har de väl rimligtvis någon form av anordning för appen då kanske. Det är möjligtvis att de har tillgång till information utöver den där appen då. Så. Eller? Kanske. Och sammantaget får man väl säga så här, att det där var väl lite over the top ändå. Det där var väl inte riktigt med trovärdighetens prägel. Det var helt enkelt inte det. Och det kan ju möjligtvis vara så att man väljer att förmedla det så, just därför att det är det man vill förmedla som intryck, om man så säger. Jaha, och Hunter Biden, han tjänar pengar på sin fantastiska konst, och man har från amerikansk sida då uppfattat att det verkar föga troligt liksom, att han sitter och drar några pennstreck då, och sen får han hur många miljoner som helst för det där då.
Det verkar vara ett sätt att tvätta pengar eller ge otillbörliga bidrag eller otillbörligt ekonomiskt stöd under förespegling att det är något annat, kan man väl nästan säga. Kallt. Och man kan väl säga när det gäller då det här med svenska konstmecenater och de fantastiska filantroperna i de här sammanhangen så... Ja, nej, det får vara vad det är. Och det är väl inget snack vad herr Underlivsporslin och hans son sorterar under för fack i det här. Och det kommer ju att komma fram, och det är frågan om hur mycket de har så att säga lättat på åtalsbördan genom att samarbeta. Det är ju mest det handlar om nu. I Sydafrika tänker man inte utlysa något undantagstillstånd, och ja, det blir naturligtvis upplopp överallt, men man håller färgen här. Och vem som instigerar de här upploppen hit eller dit, need not to worry. Vi behöver inte beskriva hur, eller vidden av Sveriges samarbete med Sydafrika över historien, eller genom historien och under historien i det här. I form av vapenaffärer, palmeduttar och fan och hans mormor och Gandhi-familjer och vapenaffärer. Alltså. Nej, det går inte så. Det är bara som det är. Och i så att säga, bortre Asien där så kan vi se att Japan och Kina, de har sin historia, och vi kan väl säga att i Manchuriet eller Munkten då under 30-talet så var det ju som det var med svarta draken och allt det här, och historiens vingslag går igen nu, och den historien som var då efter andra världskriget eller vad man ska säga då, i upptakten till andra världskriget också ska vi väl säga, den var ju vad den var, och det var ju inte så bra för Kina, och man kan ju faktiskt förstå att Kina tycker att det inte var så bra idag historiskt sett, och det må ju ha gått lång tid, men det var inte rätt för det alltså. Tiden utgör ingen ursäkt på det viset, det kan möjligtvis vara en förklaring. Och ja, det är ju så att den japanska korruptionen är ju inte obetydlig. Den är omfattande som överallt annars, och det måste redas ut helt enkelt. Kubas president hävdar att USA ligger bakom vågen av de senaste protesterna som har gripit ön, nationen då. Och helt plötsligt så gick de bara ut så där att ja, nu är det så här. Och ja, man har stängt ner då telekominfrastrukturen. Man kan säga så här också nu att de som kan stränga ner telekominfrastruktur, de befinner sig under kontroll från amerikanska justitiedepartementet sedan den 10 november 2019. Och i det händelse av att man nu har glömt bort att det är så, så är det så. Och det kan man väl säga så här, får man fundera på vilka egentligen bakom vad här och handlar det här om. Och så mycket kan vi konstatera att det har ju gått alldeles utmärkt under Filuren Castro då, att hålla på med narkotikahantering hur mycket som helst och ha en jättestor militärbas på ön och så vidare. Och så har man gnölat lite klädsamt och sådär. Men ja, i själva verket har det där bara varit business as usual, som man brukar säga på olika håll då. Och ja, kulissen rämnar helt enkelt och optiken klarnar därför. Så. Jaha, massprotesterna har fått Kuba och släcka internet, alltså det händer ju naturligtvis inte utan, ja, hjälper Ericsson diktaturer, skriver vi då, undrar lite försynt om hur kommer det här egentligen, men har haft det innan liksom, hur har det sett ut genom historien, vilka intressen förresten, fanns det svenska intressen inblandade, Sverige besökt när Kuba något vis har det funnits, ja, och så vidare, hur var det här egentligen, ja. Barnhem kanske är kopplat dit. Någon som har haft barnhem kanske har hotell. Eller? Är det en slump liksom? Eller det är bara så det funkar. Det är vanligt. Ja, ja. Ja. Anna Ardin kanske har haft någonting med det där att göra. Hon verkar ha varit politiskt engagerad i andra sammanhang. På något vis. Rena underrättelsetjänsttantan egentligen, om man ser det. Om man skulle se det så. Om det skulle kunna vara så. Faktiskt. Ja, man kan ju tycka att du får de inte fram bättre kvalitet. Nej, det får de inte. Det får de inte. Man kan däremot säga så här, att det
beskriver väl den jävla fänad som har funnits i befolkningen som faktiskt har låtit det gå så långt överhuvudtaget. Och i någon form av enfall då som inte tror att det här ska komma att slå tillbaka på befolkningen förr eller senare. För det gör det ju alldeles, alldeles jävla säkert. Jaha. Sudan är ju ett annat litet ställe där. Det har i alla fall inte Lundin-företagen med att göra och inte, ja, inte Carl Bildt heller någonting i något som helst sammanhang. Men de har nu från Sudans sida då har lagstiftarna beslutat sig för att man ska kanske titta på det här lite närmare med att ha en rysk bas där. Och det kommer naturligtvis bli en stor succé eftersom Carl Bildt, han är en mycket stor Rysslandsälskare. Han är en stor beundrare av Ryssland. Faktiskt, han har hela hans familj varit under väldigt lång tid alltså. Men han har tydligen inte fantasi nog att bryta det mönstret, utan han håller fast vid det precis som att det vore då, ja, låt säga 1805 eller sådär kanske, vad vet jag. Kanske. Han blir säkert glad över att det blir en rysk bas i Sudan i alla fall, det kan man ju säga. Man har nu kommit fram då att i BBC redovisar man att man kan få 2 stycken covid-varianter på samma gång alltså. Ja, och då undrar ju vi snällt, eller försynt, blygt, violblygt, hur vet man att det bara är 2? Hur vet man ens hur många det finns? Det kanske är oändligt många man kan få samtidigt. Och då är det ju ingen idé att vaccinera sig alls. Då måste man ta oändligt med vaccin och det går ju inte. Hur vet man det här, de här sakerna? Hur vet man det? Eller vet man inte det? Och om man inte vet det, varför säger man som man gör? Vad syftar det här till egentligen? Vilka opinionsbildande effekter syftar man till att uppnå? Varför? Ja, ni hajar det där. Det är inte så särskilt svårt. Jaha, antalet byggstölder ökar naturligtvis och rättssystemet är ruttet. Det är liksom ingen diskussion om. Det visste redan Robert O'Brien, höll jag på att säga. Men ja, det är någon speciell grej med det här helt enkelt. Det här rättssystemet som omvärlden tycker är konstigt, som de vill ha klarhet i. Och jag vet inte. En rolig grej med Strömsundsbron är att den är helt unik när den står färdig. Och det är nästan en liten världsattraktion och det är grunden i tysk konstruktion faktiskt. Och det fanns stora byggbehov vid återuppbyggnaden efter andra världskriget. Kanske var det en slump att det första fullskaliga experimentet kom att genomföras i norra Jämtland. Mm. Kanske man ska tänka på. Men vi hade inget större samarbete med de här tyska industrialistkrafterna och vi var framförallt, eller Sverige var genom Investor, var framförallt ingen del av det där, det ska man väl säga, det är helt säkert. Och Vladimir Putin, han uttrycker sig då som hans företrädare nästan uttrycker sig, Stalin, som sa att han tänkte utpressa de här krafterna som har samarbetat med nazistiska intressen sedan långt före 1938. Det var därför han inte ville lämna ut papperna kring Raoul Wallenberg. Nu säger Vladimir Putin så här, inte riktigt lika diktatorsvulgärt, men ändå. Putin, han uttrycker att han blir lite, brydd. Och angående det här antiryska projektet då som Carl Bildt kan sägas bedriva då under, har gjort ganska lång tid faktiskt, ja. Och han tycker att det här påverkar rysk-ukrainska relationer och så kan man säga sådär. Det är några som håller på med den här antiryska propagandan eller antiryska projektet, vilka det nu kan vara, som kanske till och med var med och instigerade den här ryska revolutionen och instigerade för det rysk-japanska kriget. Och jag tror vi beskriver det på den här föreläsningen, framväxten av det västerländska underrättelsetjänstkollektivet eller den djupa staten då. Och det militärindustriella komplexet då. Och ja, vi kan ju se att det börjar ju liksom närma sig rätt så rejält och man behöver inte ta så stora steg i sida för att så jag förstår vad det perspektivet leder någonstans. Och vilka var det som låg bakom det här? Ja, det kan man undra sig. Det kan man verkligen ställa sig frågan om. Och nu har äntligen i alla fall alla webbplatser som är kopplade till den kriminella cybergruppen Revil, ja, R-Evil alltså, är nere. Och det rapporterade flera källor på tisdagen då till CNBC. Och det, ja, vad ska vi säga? Det är väldigt ondskefullt naturligtvis. Vad förargligt, vad tråkigt.
och så vidare. Men det är ju lite banalt det här nu. Det är banal teater och ingenting annat. Och Homeland Security, chefen där, han uppmanar kubaner och haitier att inte resa till USA. Han har alltså en idé om att det här kanske inte, det är inget bra att de gör det. Det är liksom antihumanistiskt nästan, va? Eller så är det någonting annat då som ligger bakom det där. Och ja, vad ska vi säga? Vi kan konstatera att den här Gotlandsfärjan som skulle ha lagts vid Skeppsbrokajen i Västervik för att så där, ligga och vila upp sig då inför en stundande rusning inte behöver ligga där. Och hon kom aldrig. Destinationschefen för Gotlands sälj- och marknadschef Adam Jakobsson berättade för en vecka sedan att det berodde på motorproblem. Nu förklarar vdn Marcus Risberg att det inte blir någon Västerviks sommar för färjan. Vi kommer låta Gotlandia ligga kvar i Visby nästa sommar. Då ja, det är ingen idé helt enkelt då. Ja. Vad kan det där vara för någonting då? Jo, det är nog pekar nog lite på att det är inte så stridbart. Det bjuds inte så mycket motstånd som man hade planerat. Så, och så måste man göra. Helt säkert. Jaha, med Arne Expressen då, så, och han är väl närmsta en idrottsprofil och Stockholmsbyråkrat som det går att komma. Ett OS stod för dörren i Japan, som ligger bredvid Kina, som har de kopplingar de har till Sverige, genom rysk-japanska kriget. Genom ryska revolutionen, de krafterna som ligger bakom där, Takahashi, med finansieringen från Schiff och så vidare. Vem som var då sändebud för västvärlden i regionen vid tiden och så vidare. Jag tror de flesta får ihop det här inom några veckor faktiskt. Men som sagt, den djupa staten finns inte i Sverige. Det är då som man undrar och nästan tycker det verkar lite tragiskt faktiskt. Jaha, en fransk lagstiftare då, eller medlem i den lagstiftande förvaltningen i vart fall, då jämför då med den här covid-19-passen med apartheid. Och det kan man ju tycka är lite speciellt. Alltså, så är det ju, det är ju diskriminerande helt säkert alltså. Det är alldeles säkert. Och får man göra så egentligen? Nej, det får man ju inte göra. Och det kommer aldrig gå att göra så. Eller gå att få göra så. Så enkelt är det också. Jaha, i Texas så har man beslutat sig för att skicka polisiära krafter för att hitta de här demokraterna som har dragit från Texas för att slippa rösta om förändrade vallagar eller en återgång till de vallagar som var tidigare som ändrades inför valet då. Och vad ska man säga? Är det tragiskt eller är det komiskt eller jag vet inte vad det är faktiskt. Det är mindre utrymme för vissa individer, det är helt säkert i vad som kommer nu. Det är det ju. Men det är nästan lite patetiskt kan man säga. Det är sorgligt kan man väl säga. Wallenbergs råd Stenbeck står det i Dagens Industri idag. Behåll Kinnevik. Så där ja. Man kan väl säga så här att det gäller väl att hålla informationen lite mer in-house. Och det är ju som på Häradshövdingens och Hugo Stenbecks dagar. Det hölls en del information på insidan helt enkelt i det här. Och det här kommer komma gap. Så är det. Och hur exakt det här kommer att ta sig uttryck, det är ju nästan omöjligt att säga om. Det är ju, det har varit så mycket turer i dolda, det är helt säkert så. Men det är ingen risk att man inte har hanterat den typen av frågor. Men mycket är naturligtvis det mesta, om inte allt är upp till oss vad vi gör med det här nu. Hur mycket vi förmår upplysa vår omgivning om tingens rådande ordning.
vad som har skett, varför, på vilka grunder, av vilka intressen, med vilket syfte och så vidare. Det här är viktigt, men det vet ju ni. Och det är bra, helt enkelt. Däremot så kan man säga så här att alla är ju inte benägna, det vet vi ju. Och det är ju till att ligga i alltså och inte tro det här ordnar sig själv, för det gör det inte faktiskt. Och som sagt, är det så att ni vill att vi ska dyka upp och hålla ett låda i olika sammanhang då. Hålla, prata, träffas, snattra, grilla eller vad ni vill göra för att lära känna oss och där, så gör vi naturligtvis det. Då koordinerar vi ihop det. Och det är bara att höra av er. Kanske inte främst till mig just i den delen, men det kan ni göra också, så det är helt okej naturligtvis. Och det var så vi gjorde inför den helgen som gick nu också. Jaha, och i Arizona då så konstaterar man då att de här numren, de stämmer inte alltså. De matchar inte helt enkelt. Det är någonting som är fel. Ja, då är det ju så. Och då måste man ju räkna en gång till. Då måste man ju räkna två gånger, då måste man ju räkna en gång till och se varför stämmer inte det här. Och då kommer man ju hitta ett fel då. Det beror ju på någonting. Och vad beror det på då? Ja, vad kan det vara? Det spelar egentligen ingen roll, för man kommer hitta anledning till att det blir fel och då stämmer inte det här helt enkelt. Då är det färdighaft. Så. Jaha. Det blir ju lite trevligt kanske. Jag undrar vad Karl Marcus ska säga om det. En annan sak som är lite märkligt är att man icke-vaccinerade får inte längre gå på restaurang. Alltså det hjälper inte om man alltså har haft covid och har så att säga antikroppar, om man nu ska kalla det för det. Då räcker inte det. Alltså de måste ha tagit vaccin alltså. Ja. Men för vilket covid då? Är det vilken mutation? Är det man måste ha tagit det för? För det blir ju olika vaccin för olika mutationer eller? Mm. Hur blir det? Går det bra eller? Ja, vi får se hur det blir. Kanske går bra. Jag vet inte. Jaha, det är lite rörigt i Ukraina. Som sagt, de använder tårgas där på folk som har suttit på inrikesministeriet där och försöker ta sig in i parlamentet. Och ja, det drar ihop sig lite överallt som vi har gått igenom idag. Det är till att lyfta blicken för att känna igen mönstret. Men vi vet vilka krafter som ligger bakom. Vi vet vilka som instigerar vad med vilket syfte. Vi vet i princip, som princip, vilka parter som försöker motverka den utveckling som gynnar den djupa staten. Så mycket kan vi ju säga. Man har i omvärlden kommit fram till att det är viktigt med det här med kontrollen över informationsflöden. Vi tackar för det. Vi tycker det har dröjt lite, men vi är glada för att det i alla fall har hänt. Och vi har berört det vid några tillfällen, det här med den lilla obetydliga skillnaden då, att det ligger i vad tolkar verkligen har att förmedla, det som skadar den djupa staten alltså. Och man från amerikansk sida då, så är man lite panikslagen då, eller förefaller vara lite panikslagen då, för att de här tolkarna kommer ju bli uppställda på rader för att bli skjutna. Det stämmer ju kanske i någon mån, men kanske inte i så stor utsträckning som man skulle kunna tänka sig eller förledas att tro. Därför att det är ju trots allt så här, om de här har någonting viktigt att berätta då, till exempel var saker finns och vilka som har haft samröre med vad och så vidare, så är det ju någonting som kommer skada den djupa staten grovt alltså. Så vilka som kommer att ställa upp dem och skjuta de här tolkarna, det tror du väl vara rätt givet ändå ungefär. Det är ungefär samma sak med, som är den här dåren Bill Browder och hans jävla revisor som han påstår var advokat då. Det var han inte, han var revisor bara. Och det här Magnitsky-aktor, det var ju väl så att det var ju liksom, det var ju han som gola på Browder, och det, så där fick det ju inte hålla på. Så därför låter Browder som han låter, och det var Vladimir Putin som mördade kronvittnet i det caset alltså. Ja, men då vet vi ju så. Och ja, jag vet inte, det, de här grejerna är, det är ju faktiskt, ja, det är givet sådär. Och det hajar ni, så, det länkar, så jag behöver inte sitta och tjattra så mycket om det. Jaha,
analytiker, inflationsnedgången väntad ny huvudvärk för Riksbanken. Och ja, jag vet inte, det här med att tro att prishöjning är någonting annat än bara en möjlig konsekvens av ett ökande inflöde av betalningsmedel i cirkulation. Ja, det är ju vad det är alltså. Det är alltså två olika saker alltså. Prishöjning är en sak och inflation är en annan sak. Men prishöjning kan vara en möjlig konsekvens av inflation. Men när man ser nu till exempel på det här med, det är ju teater. Och man kan säga så här att de stora skogsbolagen, de ägnar sig åt den här teatern också, håller på med, det tas ju ner lika jävla mycket skog och det finns liksom och så vidare, men de höjer priserna här, då bara för att de sitter på mellanleden på sågverken till exempel också så här. Och medan skogsägarna får ju ingen mer betalt i det här läget, där priserna skenar, vem fan får tar pengarna vägen då? Det här är ju uppenbar prishöjning och det beror ju inte på liksom att efterfrågan i det här har ökat något helt jävla dramatiskt, så är det inte. Och det här är ju en teater som, men det gäller ju som sagt att lyfta blicken så man ser över kanterna på lådan, annars går det inte. Det är helt säkert. Det börjar bli rätt så givet i sin optik hur fan det här fungerar alltså nu. Och ja, nya sprickor i Estonia kan tyda på större skador. Fantastiskt. Vi har ju sagt att ur de här hålen kommer då Arne Ljungqvist komma krypande upp. Så hans liv och leverne kommer i alla fall. Ja, i samband, det kommer komma samtidigt nu mycket. Och det här hänger väl ihop i tiden också. Så. Lyckta dörrar i Japan. Och det är det nya hålet i Estonia. Och ja, Investors inflytande är inskränkt till de här förrädarna inom, som finns inom krafterna som motverkar ju på staten. Det är inte mycket. Och de kan som helst skapa mindre uppflammande kontroverser. Det är väl lite sådär så. Och jag vet inte, det är när det gäller det här, som sagt, vi får väl nästan passa på det här nu liksom, för sen blir det ju givet någonstans också att det här är ju ingenting som vem som ska göra vad och när nu i det här. Det är någonting som sker på direktiv utifrån. De har liksom, och kommer det någonting som då verkar tvärs om då, då är det ju meningen, då kommer det av en anledning. Så. Och det här handlar om det opinionsbildningsmässiga klimatet i Sverige. Hur är manegen krattad? Hur är opinionsbildningsläget konstituerat? Vad kan vi ta emot för information utan att det bara blir kaos eller elände i den ena eller andra riktningen? Det är där. Det här är viktigt. Och ja, Estland trycker på nu för att börja fotografera och det finns en båt redo som av en händelse. Och ja, man vill inte, ja, från svensk sida har man velat vänta med att fotografera till nästa vår då. Med det här ordet fotogrammetri, som jag tyckte var ett tjusigt ord men som jag inte kommer ihåg faktiskt. Vi pratade om det häromdagen. Fotogrammetri, det är faktiskt bra. Det ser ut som att man har tagit bort vattnet runt båten då. Och det kan ju bli lite tjurigt då, kan man säga. Faktiskt. Och ja, det nya sprickorna på Estonia kan tyda på större skador. Och det kommer ju vän av ordning i alla fall att ställa frågan. Hur kommer det här så då? Vad är de här för skador? Varför har de inte upptäckt dem? Och varför skrev då Hirschfeldt som han gjorde egentligen? Ja, att utredningsdirektivet var väl bra, det har vi fattat för länge sedan. Och så vidare. Att det inte var några militära fordon utan att det var civila fordon som fraktade militär materiel och så vidare. Man höll på med sånt skit. Varför höll man på med sån skit? Vad ville man dölja för och varför ville man det? Vad var motivet bakom? Och sen gräver man sig vidare på det viset. Jaha, och i Michigan så har man då en jurist som konstaterar att det är, ja, så mycket dåligt som det går i Michigan, mer eller mindre. Det har fuskats något för jävligt med valet. Alltså, det är, som vi sa från början, det är på alla upptänkliga sätt. Och några till. Och ja, det staplas på helt enkelt. Och detsamma gäller ju för Arizona. Det stämmer inte där heller. Lustigt nog. Och ja, som sagt, nu börjar det bli grinigt värre. Helt enkelt. Nu blir det tjurig stämning, helt enkelt.
Jaha, Länsförsäkringar Bank låg nere. Det är sajten och appen låg nere. Vi har väl, ja, världen och Sveriges sköra digitala infrastruktur har hamnat på agendan efter flera uppmärksammade händelser. Senast ett stort haveri där Coops alla butiker tvingades stänga i flera dagar. Och man kan väl säga så här att det gör väl ett ganska så bra pedagogiskt exempel. Och man kan lite grann säga, verkar det smart att lägga alla ägg i samma korg? Mm. Det verkar inte. Inte det minsta. Varför har du inte MSB sagt ifrån då? Att man har gjort det. Varför har inte MSB agerat i den saken? Har man missat att det är så? Har man missat att det finns ett bolag som kontrollerar telekominfrastrukturen i 184 länder som har kontrollen på de här grejerna? Som gör det möjligt att det här kan hända? Inte det är konstigt? Att man inte tagit upp det. Det är väl speciellt. Och att det här var så många svenska företag i nodpunkterna i det här. Eller nodpunkterna, ja. Vad kan det bero på? Mm. Eller kanske tror omvärlden att det är sånt som bara händer. Underrättstjänsterna i andra länder tror att det är sånt som bara... Sådär. Eller? Det tror jag inte på att de tror. Så. Det är folkbildning. Det gäller att få optiken klar så folk förstår vad det här är för någonting. Jaha, och Northvolt ska lockas till Sundsvallsregionen och det finns Volvo-inblandning i det där och bakom det finns Geely. Och det egentliga syftet med de här verksamheterna är därför man från Volvos sida så att vi behöver för fan inte fråga Geely om vi ska samarbeta med Daimler. Man hade nog fattat redan då att det var, så att säga, hade varit säkert innan det kommit på sig med det här. Och man kan väl säga att när Sundsvallsregionen har det här och det är en järnväg på bildvalet, i bildvalet, så kan man väl säga att det här är nog rätt givet. Det handlar om Axel Oxenstierna och hans jävla skit som han har ställt till och nu måste det saneras. Och så kommer det också bli fallet. Och ja, man kan väl säga att nu vänder flyttströmmarna. Och så måste det bli. Ingen kommer förstå hur någonsin ens var möjligt att, så att säga, framväxten av Stockholm och vad det där blev för någonting. Det kommer bli fantastiskt intressant att se hur man ska avveckla det där överhuvudtaget. När liksom själva grunden eller fundamentet för det bara erodera bort. Det finns liksom ingen koppling till realekonomin whatsoever. Vad ska någon med det till liksom? Jag menar det teknologiska utvecklingsläget eller framväxten av det teknologiska utvecklingsläget i samhället. Det största förändringen som skedde i och med det, det var ju att det gjorde storstäderna onödiga. Det fanns ju inget syfte med storstäder längre. Vad ska vi med dem till på det viset? Det innehåller ju ingenting. Som av produktiva element i vart fall. Och ja, Bush, han är naturligtvis förtjust i USAs uttåg ur Afghanistan. Han hävdar att civila lämnas att bli slaktade och det, ja, vad ska vi säga? Det är väl, ja, som någon sa, en herre i en karaktär, det sjunde inseglet där, som tyckte, ja, jag glömmer inget eller ingen, lär Max von Sydow ha sagt då. Eller om det var, jo, det var väl han som spelade där, tror jag. Ja, de skulle väl kanske låta bli att samarbeta med Bush i det dolda då, ska vi säga lite fräckt då möjligen. Men sen så får det nog vara med det där. AstraZeneca om biverkningarna, de var inte förväntade. Och ja, som sagt, det är ju lite som det är med det där. Man förväntade biverkningar. Har de ofta sådana och stora eller? Hur mycket? Vilken marginal? Vad är okej? Vad är inte okej?
Varför har man ansvarsfrihet på det här? Om man inte förväntar, eller förväntar man då, eller hur kan det vara? Ja, varför gör man, ställer man ens upp och gör sådana där grejer? Kan det vara ju svåra konsekvenser som helst av det där då, så ska man gå straffri i alla fall. Men då kan man hålla på med massavlivningar utan att göra någonting då. Och det går underrättelsetjänsterna med på alltså. Det var konstigt. Ja, jag vet inte. Ja, det kan vara så. Men det behöver inte vara så. Så kan man säga. Folk måste tänka själva. Ni ska ha stort tack för att ni hänger på. Det är fantastiskt att se. Vi har en otroligt fantastisk resa framför oss. Och nu är det ju som sagt lite lugnare på det viset att jag tror inte någon egentligen missar vad det är som händer. De sopar liksom inte bort Estonia. De sopar, och där kommer Palme, där kommer Palmeutredningen, där kommer korruptionen i rättsväsendet och så vidare. Det kommer mycket upp ur hålen på Estonia och så vidare. De här internationella utvecklingsförloppen med telekombolagen inblandade, med den djupa staten, med den djupa statens inblandning, det här med bankerna, med skuldmättande och så vidare, allt ihop vävs samman, det konvergerar till ett. Och när man klagar på då, om man tar som en X22 till exempel, klagar på den här centralbankskartellen, så måste man faktiskt lyfta blicken lite och konstatera, vem i helvete är det som har varit chef för bankregleringarna under i princip all modern tid, alltså under den här, om vi ska säga telekom erans fullkomliga explosion. Vad heter han? Och vad är det för figur han bor på en ås liksom? Så. Som sagt, tack för att ni delar kanalen. Tack för gåvor på Swish och Patreon. Och tack för att ni fördjupar er. Det är det viktigaste. Och tack för att ni hänger på Telegramtjänsten. Och med det så tror jag dagens värmeslag är i det närmaste över. Och vi hörs om inte annat på fredag igen. Så en trevlig onsdagkväll på er då.